Hej och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Östersund har precis blivit utslagna ur Europa League, men samtidigt så har de vunnit med 2-1 på Emirates Stadium. Något som inte många lag har lyckats med den här säsongen. Så det blev lite spänning till slut ändå. Efter första mötet så trodde många att det var över efter att Östersund förlorat med 3-0 hemma på Jämtkraft Arena mot stora, starka Arsenal. Som idag, som jag spelar in det här, ställer upp med ett, man kan ändå säga ett B-lag mot Östersund. De var ganska säkra på att de skulle gå vidare. Özil, han var sjuk, Ramsey skadad. Samtidigt sätter de Xhaka på bänken, de har Monreal, de har Mustafa på bänken. Så att de ställer upp med ett B-betonat lag helt enkelt. Och det här var nära på att ställa till det för Arsenal, för Östersund hade en bra start på matchen, det måste man verkligen säga. De började starkt, de hade några målchanser. Nouri kom fram en gång men hade inte riktigt kontroll på bollen. Men de fick inte riktigt in det här målet och då det kändes då att det kanske inte är deras dag idag, Östersund. Men sen kom den där minuten när de gör två mål på en minut, Östersund. Det är ett misstag kan man säga av Kolasinac på vänsterbacken. Och det har sett ut många gånger i år. Kolasinac, när han löper mot eget mål och så slår de en djupledsboll på hans kant, så är det ofta som han får problem. Och det var något vi såg även idag. Det är ju en boll som Kolasinac egentligen ska kunna bryta. Det är en spelare som spelar i Arsenals backlinje, ska inte ha något problem med något sånt här. Men det är något som Kolasinac visar att vara en svaghet hos hans sida. Och det var något som Östersund tog vara på. Och Ajax fick till ett helt okej avslut. Och med en liten styrning på Chambers så blir det alltså 1-0 till Östersund. Och inte kort därefter så är det fint av Östersund igen. Och det är ju en stor prestation av Ken Sema som gör 2-0 för Östersund. Och där började Östersund få hopp. Man började känna igen Östersund, det Östersund som vi har lärt känna och som vi vågat hoppas på att de skulle kunna spela mot Arsenal. Som de gjorde idag, periodvis. Men sen är det ju så att det är fortfarande en försäsongsmatch för Östersund. Arsenal är mitt uppe i sin säsong. Östersund har precis börjat sin ligan att ha dragit igång igen. Svenska cupen har precis dragit igång. Och det är ett tufft läge för Östersund. Det är en ganska ny trupp i Östersund. Visst, startelvan, det är alla spelarna som har varit med på den här resan. Men samtidigt har de tappat Bachero som har visat sig vara ett stort tapp. Det såg man på Jämtkraft Arena. Även fast den största anledningen till att det blev som det blev där var nervositeten. Och jag tror att största anledningen till att det är bättre idag för Östersund, det var nervositeten. Var inte där lika stark som på Jämtkraft. Så man såg verkligen hur påverkade de blev av nervositeten i Sverige. Men nu kunde de spela lite utan press. De kunde spela mer sitt eget spel och fokusera på sig själva. Och vi såg hur bra det gick inledningsvis. Men sen så kommer vi in på det här att de är inte matchtränade Östersund. De är inte inne i sin säsong. De är i början av säsongen och det är lätt att slockna. Speciellt när de kom upp i tempo som de gjorde. Att hålla det där tempot hela matchen, det skulle de aldrig kunna göra. Så efter de gjorde 2-0 så hade de egentligen inte en riktigt stor målchans. Hade de ens någon målchans i frågan om de ens hade det. Någon liten där med Mukibi i andra avlek, men annars var det inte mycket. Men det såg ändå bra ut för Östersund. De hade 2-0, men sen blev det ju där problemet med Pettersson. Som tror han spräckte ett ögonbryn. Och han fick gå ut och Östersund var en man mindre. Om det var 6-7 minuter innan de blåste för halvtid. Och det här var tufft för Östersund. De fick försvara hela tiden när Pettersson var ute. De var en man mindre. Och fick vänta tills Pettersson kommer tillbaks då. Och han kommer tillbaks precis när första halvlek avslutas. Och sen var det ju så att Arsenal var ett helt annat lag i första halvlek och i början av andra halvlek. Och det här var något jag förespådde i alla fall, att nu kommer Arsène Wenger skälla ut sina spelare. Eller i alla fall visa dem att det här inte är okej, vi måste rycka upp oss. Och direkt andra halvlek, om det tog 1-2 minuter så hade Arsenal reducerat. Men samtidigt, de hade kunnat undvika det här Östersund. De kunde varit mer välförberedda, att de visste att Arsenal skulle göra. De visste att Arsenal skulle trycka på i andra halvlek. Det fanns inte en chans att de skulle komma ut med samma inställning som de gjorde i första halvlek som i andra halvlek. Så en liten miss där, lite ovakna. Mukibi missar bollen. Och det är såklart det är sånt här som visar skillnaden på ett lag som Östersund och ett lag som Arsenal.
Hade en Arsenal-back gjort det där misstaget som Mukiebe gjorde? Ja, kanske då. Kanske Chambers och Holding. De gjorde massa misstag under matchen. Men samtidigt så är det ett misstag som inte förekommer på den högsta nivån. Och tyvärr så gör Mukiebe det i det här läget. För när Arsenal får det här målet, då går luften ur Östersund lite. De tappar hoppet, de börjar bli mer trötta och det blir svårare att tro på det här. Det blir svårare att tro på den här vändningen och det blir nästan så att de fokuserar mer på att bara stänga matchen, vinna. Lyckas vinna på Emirates, bara det är en stor bedrift och det gjorde de. Men det fokuset på att kanske gå vidare och göra två mål, det fokuset och det hoppet slocknade efter Mukiebes fel. Samtidigt, man ska inte skylla allt på Mukiebe. Det här var något som vi såg mycket om i matchen på Jämtkraft Arena. Den här nervositeten, de här små misstagen i försvaret och det sätter sin prägel på laget. Så är det, för vi såg direkt att Östersund, de tappade sitt självförtroende i spelet, tycker jag åtminstone. De slutade utmana på samma sätt. Sen blev det ju också så att Ayers blev skadad och de tvungna att byta ut han. Och Tekke kommer in, det är en helt annan spelare. Det är inte samma offensiva kraft. Det är inte samma förmåga att kunna göra sin gubbe i en mot en och sådär. Så det blir en förändring där. I och med det så slutar Östersund komma så mycket som de gjorde i anfallsspelet. Mycket hemåt passar när de väl ska gå framåt. Det är något jag såg att när Islamovic kom in till exempel, visst han är ny i laget och det är något man ser också. Han kanske inte har det här samma självförtroendet, samma tron på sig själv. Och han kanske har det, men att göra det i en match mot Arsenal på Emirates, det kanske blir lite stort för en spelare, för honom. I alla fall i dagsläget. I framtiden så kanske han klarar det mycket bättre, men det är en helt ny erfarenhet för hela det här laget, Östersund. Och generellt gjorde de ändå det jättebra. Kunde Östersund gjort på något annat sätt? Jag har svårt att tro det. Jag tror ändå Östersund gjorde det bästa de kunde göra. De vann på Emirates i en försäsongsmatch kan man nog säga. Mot ett lag, Arsenal, som är mitt uppe i sin säsong. Det är ganska sjukt egentligen. För det kändes aldrig riktigt som att Östersund skulle klara det. Kanske möjligtvis efter de gjort det 2-0 målet, då när de hade den här starka energin. Men sen efter Petterssons skada så blev det tröttare, segare. Ja, de kollapsade helt enkelt, de orkade inte och det blev för tufft till slut. Men Östersund ska inte skämmas, de tappade matchen på Jämtkraft Arena tyvärr. Om kanske Pettersson hade fått in den där straffen i slutminuten på hemma i Sverige, så hade det kanske blivit lite mer spännande i den här matchen, eftersom de bara behövt göra ett till mål för att få förlängning då istället för att göra två mål på slutet. Så det är marginaler som det handlar om och marginalerna var väl inte riktigt på Östersunds sida tyvärr. Som jag sa innan det här dubbelmötet, om Östersund ska klara det så behöver de ha turen på sin sida. De behöver ha marginalerna på sin sida och de behöver ha lite stolpe in, såklart. Så är det, självklart. Men det hade de inte riktigt tyvärr idag, men de gjorde ändå två mål första halvlek, fantastiskt. Bra gjort och en upprättelse för Östersund. Och vi fick se det Östersund som vi känner igen. Och det tycker jag var kul att se. Men vad tycker ni om matchen? Ni får jättegärna lämna era kommentarer här i kommentarsfältet. Vad tycker ni? Var Östersund det bättre laget? Hade de förtjänat att gå vidare? För Arsenal under de här två matcherna, de spelade inte så bra faktiskt. Det hade varit kul att se Östersund slut Arsenal. Men samtidigt, alla sagor har sitt slut. Östersund ska vara verkligen nöjda med sin prestation och nu ska de blicka framåt. Det här var en väldigt bra erfarenhet för Östersund och det här är något som de kan titta tillbaka på och se att de har slagit Arsenal på Emirates. Vilket kan de kan slå vilka som helst helt enkelt. Det är väldigt starkt gjort. Lämna gärna en gilla-markering på den här videon om ni tyckte om den. Prenumerera om ni är nya och tack så mycket för att ni tittar på videon. Det betyder väldigt mycket för kanalen. Och ja, vad tycker ni om Östersund? Lämna en kommentar. Vad tycker ni om det här dubbelmötet? Vem kommer vinna Europa League? Det är frågan. Det kan ni skriva i kommentarsfältet. Det finns många lag som är starka lag som finns kvar. Min favorit till att ta hem Europa League, det måste nog ändå vara Atletico Madrid. Vilken är er favorit? Lämna en kommentar där nere. Så vill jag bara tacka igen för att ni tittar på videon. Och så ses vi i nästa video.